Känslan i mig då, när jag står där och inser jag kan ju för fan ingenting om det här. Det är en känsla av total uppgivenhet. Jag är så överväldigad. Och jag känner liksom hur typ tårarna bränner bakom ögonlocken. Men jag ler och säger bara att det här kommer gå jättebra. Men jag känner på insidan hur liksom känslorna bubblar upp inom mig och det känns som typ någon håller ett strypgrepp på mig och bara, hur fan ska du lösa det här? Jag heter Mikaela och det här är min fuck up. Min historia börjar när jag är 19 år. Jag känner mig väldigt vilsen. Mina föräldrar är så här, den klassiska, men Mikaela, ska du inte typ hoppa på en utbildning? Ska du inte jobba med någonting? Vad ska du göra? Och jag kände väl själv också att känna sig så jävla vilsen är att vara helt förvirrad. Så en dag så kommer min mamma och säger, men du, jag kan fixa ett jobb till dig. Och jag sa väl ganska omgående utan att riktigt veta vad jag gav mig in på, helt ärligt. Då jobbade min mamma på Riksteatern. Och jobbet gällde att åka en turné i Sverige med en dansföreställning. Jag känner, fan vad skönt. Jag har ett jobb. Jag vet vad jag kommer göra det kommande året. Min roll var som kostym- och logeansvarig. Och den här turnén skulle gå från Ystad till Haparanda. Det jag inte visste då när jag sa ja var att den skulle börja i Tel Aviv, Israel. Och då säger vi, Mikaela, du måste åka till Tel Aviv och hämta de här kostymerna till dansföreställningen. För dansföreställningen kommer från Tel Aviv. Och jag har väl inte direkt någon bild av liksom Israel eller hur det kommer kännas att ens åka utomlands. Jag är ju liksom bara 19 år så jag har inte gjort något liknande. Så lite naivt så tänker jag bara, men det kommer bli bra. Det som händer sen är att från och med att jag kliver på planet så blir jag väldigt, väldigt orolig. Jag känner direkt att det finns förväntningar på mig och att jag ska fixa det här jobbet. Och jag vet liksom inte riktigt vad jag ska ta mig till. Vid gränskontrollen på väg in i Israel så säger de, okej, vad ska du göra här? Vem ska du träffa? Redan där är ganska hotfull stämning. Vi kommer fram mitt i natten. Jag har tappat bort mitt bagage. Bara så. Det låter ju som en film, men så här var det faktiskt. Det som följer sen är 2 veckor av att från ena dagen till den andra, jag gråter, ringer hem. Kommer ihåg att på den här tiden fanns det inte riktigt wifi och surf, så att ringa hem till Sverige kostade sjukt mycket. Och känner bara, vad fan har jag gett mig in på? Jag bestämmer med hon som är turnéledare, den enda andra svensken som jag har kontakt med, att vi ska mötas vid danskompaniet och hämta upp alla de här väskorna med alla kostymer och skor och extra grejer som ska till Sverige. Under de här 2 veckorna så träffar jag även dem från danskompaniet och de är ganska så här stoneface. De förväntar sig att jag ska kunna allt från så här, hur stryker du en skjorta på bästa sätt, till hur packar du de här skorna? Hur tar man hand om olika saker som har med en dansföreställning att göra? Och jag bara känner, jag har ingen aning. Men jag spelar med, gråter för mig själv och känner att okej, vi får väl se hur det här går. När jag då ska möta upp den här turnéledaren så taxin har kommit, den backar in på en bakgata i Israel. Det ösregnar för att riktigt göra filmeffekt på det här. Jag står där med de här 67 stora väskorna med alla kläder. Israelerna från danskompaniet, de har i princip sagt, varsågod, du har beställt en taxi till dig nu så nu kan du ta dem och dra. Jag ringer henne, hon svarar inte. Jag känner mig mer och mer nervös. Jag ringer igen, hon svarar inte. Och där och då så känner jag hur jävla ensam jag är i mitt jobb och typ i världen. Det blir som så att jag engagerar den här trötta israeliska taxichauffören att hjälpa mig med de här väskorna. Så in i taxin, han är typ jättesur på väg till hotellet. När vi kommer fram till hotellet så funkar inte hissen. Så då engagerar jag hotellpersonal att hjälpa mig genom personalhissen. Och när jag sen väl stänger dörren till mitt hotellrum med alla de här blöta väskorna så gråter jag lite mer. Och sen känner jag igen, vad fan har jag gett mig in på? Och de resterande dagarna,
då är jag så trött så jag ligger liksom och sover på hotellrummet. Jag sover genom ett bomblarm som är på hotellet. Så fort man går utanför dörren och går till en liten liksom, tobaksaffär står det vakter med AK-47 där. Och även fast jag vet att den här turnén kommer vara i Sverige så är det här starten på min upplevelse med Riksteatern i Sverige. När jag kom hem från den här resan så kände jag mig helt slut. Och tänk då att turnén hade ju inte ens börjat. Jag var totalt överväldigad. Jag kände som att å ena sidan hade jag fixat massa saker själv i Israel. Men jag var som i ett chocktillstånd och kände bara, jag hoppas att de här månaderna går fort. Det var min känsla när jag steg innanför dörren i Stockholm igen. Så min fail var att jag inte ens vågade berätta hur jag kände och att jag kanske behövde mer hjälp än vad som syntes utåt. Utan jag bara körde på som att jag redan var proffs på det jag skulle göra. Jag var så rädd för att bli påkommen som en nybörjare. Trots att i vissa fall så var det väldigt tydligt att jag inte visste vad jag höll på med. Och det här är också symptomatiskt när vi pratar om fails. För bara att tänka på failure och misslyckande för mig är ibland att tänka på att jag är en failure. Ända sedan jag var liten så har jag alltid blivit bedömd på mina prestationer. Jag har alltid varit duktig. Det har också gjort att om jag inte är duktig, vem är jag då? Den här upplevelsen gjorde det väldigt tydligt för mig hur pass hårt jag håller i identiteten att vara duktig. Och fortfarande än idag så finns det kvar i mig. Så att det är en övning att hela tiden försöka hålla tillbaka sig själv och bara, men vänta, du kanske inte är dina prestationer, du kanske är en person utanför det också. Och jag kan ju säga både till 19-åriga Mikaela och jag som sitter här idag som 33-åriga Mikaela att det kanske inte är så himla farligt att säga så här, hörni, jag vet inte vad jag håller på med, jag är nybörjare, kan du hjälpa mig? För det jag märker i de få situationer som jag vågar säga så är att folk är beredda och villiga att hjälpa. Gör du det? Nej. Jag tror att det här det här, att sitta här och prata om den här upplevelsen är en bra påminnelse till mig själv om att jag fortfarande än idag har väldigt lätt för att tänka att men jag fixar allting. Och att nästan att det är läskigare att erkänna att man inte kan allt och att man är en nybörjare. Snarare än att se det som ganska modigt liksom, att be om hjälp. Vad tror du?